1438. Uff. Efter att man har gjort alla dessa jättelånga uppgifter så det är det skönt att titta på tanke. 1438 för 2 A och 2 B och sen 1334 för 2 C. Alltså, ni ska tänka här nu vad vi gjorde egentligen för de förra eh, Uppgifterna vi var lös. löste, läs, löste, löste, löste många, många, många ekon Men vad gör vi egentligen? Eh, förklara vad det innebär att lösa ett ekosystem med två bekanta x och y. Om man, om man tittar på, till exempel jag har en ekon så här. ax plus bi plus c är lika med noll. Jag har en till ekon som ser ut så här dx, alltså d plus i plus f är lika med noll. Om jag kan hitta om jag kan hitta en, ett par som är x och y alltså en punkt där de kan träffa som som stämmer till ekohon 1 och ekohon 2. Om jag får samma x där och samma y där i den här punkten, då är det system har lösningen x och y. Ja, det är kanske är lite svårt att förstå. Men grafiskt sett så hittar man en punkt någonstans där ekohon 1 och ekon 2 träffas och den punkten kallar vi för X och Y.